Jag ska mot
rakt fram. Oslo rakt fram där, precis. Vi är på väg då in igen till centrum mot Göteborg, närmar oss Kallebäcksmotet och Liseberg. Vi är på väg in mot Södra Hamngatan. Idag har vi... In 2 kilometers, take exit 73 on the right onto our limiter towards centrum, order N. Idag har vi provkört en Tesla. Modell 3. Modell 3, och för ni som då följer med på kanalen så kommer vi snart att lägga upp en film till, hvor vi kommer att provköra en Polestar, och det ser vi väldigt fram till. Nu är det så att när man provkör en Tesla så får man provköra den i cirka 45 minuter. När man provkör en Polestar så har du 90 minuter. Så filmen som kommer med Polestar kommer att bli längre, lite mer detaljerad. Du går också lite mer in i detaljerna med specen till bilen. Vi var lite osäkra på vad det var för typ av bil och sånt vi skulle få idag. Men så här blev det, och vi är väldigt nöjda med provköringen. Det är faktiskt första gången vi får provköra en Tesla-bil. Och hur många gånger har vi bokat? 4-5 gånger. Vi har knappt fått svar, men nu har vi fått svar och vi fick provtesta den. Så glöm inte, likea den här filmen, och vad mer skulle man göra? Prenumerera. Kommentera. Precis, precis. Har ni önskemål om saker som ni vill att vi ska göra på kanalen, så skriv i kommentarfältet nedanför om det är någon grej som ni vill vi ska göra. Vi har lite idéer om att vi kanske skulle göra någonting på Liseberg. Vi har lite idéer med våra katter. Kan ni säga att vi ska på en 2-veckors semester i september som kommer att bli filmad och som vi kommer att lägga upp här på kanalen. För ni som vill se vad vi gjorde förra året, så kan man se en ganska lång film från Grekland. Det är bara massa sammansatta bilder. Men från våran semester i september så kommer det bli massa film. Troligtvis en 3-4 olika vloggar då som kommer upp från semestern. Vad mer har vi då? Vi ska ju köpa bil, eller vi ska leasa bil, jag vet inte riktigt än, till hösten. Och det står ju mellan Tesla, vi vill ju ha elbil, det står mellan Tesla, Polestar eller Volvo. Så det är väl de tre filmerna som ni kommer att få se då framöver. Vi kommer att testa en Volvo, kanske en XC40. Recharge. Vi får se lite vad som blir. Glöm inte att prenumerera. Prenumerera heter det, va? Ja, prenumerera. Gör det. Hej då. Tack för att du tittade.